För hela året har jag väntat på hösten efter augusti. Då kommer hjärtat börja slå. Då kommer penisen att stå. Och jag kommer börja leva igen. Ta min hand min lilla vän. För hela året har vi väntat på hösten efter augusti. Och nu kommer den snart Visst känns det helt jävla underbart? Och jag tror jag vet allt jag vill Gud var kort när du blev till Hello everyone Hörni, det är de sista självande dagarna utav augusti. Och vad innebär det? Det innebär varmt. Det innebär kvavt. Det innebär de sista skälvande minuterna utav helvetet på jorden innan myset åter en gång tågar in i våra liv och säger här är jag min vän, du är trygg nu. Hörrni, varmt välkomna allesammans eh, ska ni vara. Så här är det nu. Vad ska vi prata om idag? Vi ska prata om lite ditten och vi ska prata om lite datten. Men först och främst är det helt enkelt så att det ligger en ny vlogg ute på Teres kanal. Gå jättegärna in och kika på den och prenumerera och tumma upp för att stötta Therese i sitt youtubande. Mig hittar ni på Instagram, RealRask är ett enda ord, ni hittar mig på Memmo, ni hittar mig lite här och ni hittar mig lite där. Men det vi ska ägna oss åt idag är någonting som vi har ägnat oss åt en hel del men någonting som vi kommer följa till det tippar över ruinens brant vilket det verkar som att det nu kommer att göra. Jag talar naturligtvis om krippa. och hörni, alltså jag, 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 min senaste video släppte jag och sa att jag hade egentligen inte tänkt släppa den men det var ju nyheten där, 24 och allting och jag sa det, jag sitter här och är feber och sjuk och allt sånt där. Nu är det lite tvärtom, att nu håller allting på att gå ur kroppen. Det är kanske är därför jag sitter och svettas som en idiot, för att febern håller på att försvinna. Bara, så att det kan bli lite hattigt i dagens video. Men det vi ska göra är helt enkelt att följa upp det som hände sist gällande den här artikeln. Stämde det, var det fel? Men sen så ska vi också titta på, stämmer det som, som han säger? För att han har ju sagt att det är locket på. Och när det är locket på, då lägger man ju på ett lock nu är jag färdig med det här, nu snackar inte vi mer om det och sen kan alla gå skilda vägar. Det blir ju svårt om ena parten säger nu lägger jag locket på och sen går vidare men man fortsätter att prata i alla fall. För att så här är det. Jag fick eh, några kommentarer, inte så jättemånga, eller kommentarer heter det inte, DMs heter det på Instagram, In, inte så jätte, jättemånga. Men några stycken och det brukar jag få efter varje gång klipp har släppt en video och så här, kan titta vad han skriver i kommentarerna? Så här. Men den här gången fick jag specifikt några skärmdumpar från hans kommentarer. Och det är det jag tänkte vi ska prata lite grann om idag för att han har ju sagt att det är locket på nu och så börjar han prata om mina barn. Liksom, som att det inte räckte att prata om min fru under alla år och hennes skulder eller otrohet för att sen liksom toppa det kronan på verket med att sprida länkar till den här filmen då. Och nu så verkar det som att han går på, ba på barnen istället, för att han har pratat om dem vid flera tillfällen. Eh, och jag tänkte att vi ska gå igenom det här idag och prata om, vi ska prata om klockorna. Vi ska prata om, eh, för att så här, först och främst, Krippa säger att det inte stämmer. Här har vi artikeln eh, som jag läste i förrgår från Nyheter 24. Eh, och den här artikeln publicerades för två dagar sedan, inte igår men dagen innan det, alltså den 23 augusti. Eh, klockan 12.42. Så att artikeln är publicerad den 23 augusti klockan 12.42. Och sen så läser vi här då att utöver skulderna som har växt så har han även 1,8 miljoner i, vi ska se så att jag inte citerar dem fel utan det måste ju vara exakt givetvis. Här då läser vi så att det inte blir fel, då står det så här alltså, när verkligheten kom ikapp stod det klart att han hade tillgångar på 18 300 kronor och skulder till bland annat American Express. Skulderna var ju på 675 000 eller något sånt där, men utöver det så har han även oredovisade intäkter och fodringar som uppgick till 1,8 miljoner kronor. Så att det vi hittills har tagit med oss ur artikeln är att han har oredovisade intäkter och fodringar som uppgår till 1,8 miljoner kronor. Alltså att han har tagit in de pengarna utan att redovisa och beskatta dem. Och utöver det har han skulder eh, på väldigt, väldigt mycket pengar. Det står även så här. I en underrättelse från Kronofogden står det nu klart att myndigheten lagt beslag på en av influencerns många Rolexklockor. Så att det är alltså Kronofogden i en underrättelse från Kronofogden, det är alltså en, en statlig myndighet. Eh, då. Ja, men då ska vi läsa vad Krippa nu har kommit ut och sagt om de här sakerna innan vi läser eh, vad han har sagt om mig. För att det här är väldigt intressant. Väldigt, väldigt intressant. Först och främst då så är det någon som kommenterar på hans video. Jag älskar verkligen hur du ska i princip Uh, hur, du i i varje, hur du i princip ljugit i varenda titel i dina videos. Man vet ju redan innan man har sett videon att du ljuger. Och då svarar Krippa på det, jag ljuger om precis allt med goda anledningar, svarar Krippan. Så att det är alltså hans egna ord att han ljuger om precis allt. En annan kommentar uh, lyder, lev livet nu gubben, sen kommer smällen snart. Och då svarar Krippa så här, ni har sagt det sedan februari. Men då är det ju så här att ända sedan februari har vi ju sett hur det blir värre och värre. Det har ju kommit flera artiklar sedan februari eh, där vi även kan läsa om hur Kronofogden utmäter hans dotters kläder eh, samt även tog de ju de här smyckena som han fick tillbaka för att de inte var äkta. Eh, men nu säger då också Kronofogden att de har lagt beslag på en av hans Rolex. Det är intressant och vi ska komma dit. Men det här med att det har ni sagt sen februari och det är ju verkligen så att snaran dras ju åt och det blir tajtare och tajtare och tajtare för Krippa. för att vart var han först? Han säger det har ni sagt sen februari, Krippa måste ju förstå att det här är en process som, som tar ett tag. Det här innebär ju att, att den här artikeln kommer innebär ju faktiskt att han måste vara liksom granskad under utredning och sådär. Men vad har hänt bara det här året? Om vi ser till förra året i Kypas liv. Då var han en omtyckt, framgångsrik influencer. Eh, ingen visste väl riktigt, det var väl inte offentligt hur, så här offentligt i alla fall, att pengarna inte är vita. Liksom. Eh, samt så, så hade det inte kommit fram de här sakerna om hans skulder förrän förra sommaren. Och sånt där. Så fram till dess så levde ju han ett framgångsrikt influencerliv och sen kom skulderna fram, fick man veta det. Sen kom allt med det med fram och sen så alla artiklar om Kronofogden och alla de här sakerna. så sakerna. Det är ju faktiskt så att det som händer nu när vi står bredvid och ser på är ju att vi kan bevittna hur snaran blir trängre och trängre för krippa. och hur den dras åt mer och mer och han får tyngre och tyngre att andas. Metaforiskt talat alltså. Och här säger han ni har sagt det sen februari, precis som att det inte händer någonting, men Krippa märker ju själv att det börjar bli väldigt tight just nu. Kolla nyheter 24, kommenterar någon. Och då svarar Krippa på det här viset. Jag kollar faktiskt på min rolle just nu. Bra artikel annars. Och då vill väl han insinuera att nej, Kronofogden har inte alls tagit några Rolex. Men då är det ju så här att Krippa har flera stycken. Rolex, Krippa har ju inte bara en, han har väl tre, var det inte något sånt? Det kan man ju också läsa om i artikeln. Eh, och då så svarar eh, personen, lika svart som alltid, gör Kronkalle uppmärksam på att det har fler. Och så är det ju, det vet de ju, för att de har listats, men alltså han sitter ju och gapar, grejer så att Krippa är ju utomlands i Dubai nu. Anledningen till att han aldrig blir stoppad i tullen är för att han landar på Kastrup i Köpenhamn och sen tar sig in via tåg eller på annat sätt i Sverige där det kanske inte är lika strikta tullkontroller och sånt där. För att Krippa är ju liksom inte dansk. Krippa har ju inga, inget sånt i Danmark vad jag vet, sen vet inte jag hur pass nära Sverige och Danmark samarbetar och sådär. Men det är därför han kommer undan det varje gång. Men så här är det nu att Crippa är utomlands nu. Så att han är ju dum att han gör så här när han är utomlands för att han har ju Rolexen med sig. Det skriver han ju, jag kollar på den just nu och vart är han när han skriver det där? Då är han i Dubai. Då är det alltså så att det är hur enkelt för vem som helst som läser det han skriver att ringa till helt enkelt till tullen i Sverige eller till Kastrup och förklara hur det går till så att de är förberedda. Han kommer landa på Kastrup, tar sig in i Sverige den här vägen och det gör han för att se si och för att så och så vidare och så vidare. Ja, så, så det är ju inte särskilt smart. <kör> Men då svarar Krippa, den här personen, syftade givetvis på att jag inte blivit av med något, eh, med någon, men så långt kan inte du tänka. Så att i den här underrättelsen från Kronofogden som Nyheter24 skriver om, där Kronofogden underrättar att de från influensen då har tagit en av Rolex-klockorna. Krippa sa precis själv att han ljuger om precis allt av goda anledningar. Jag är svårt att tro att Kronofogden skulle utåt sett sitta och ljuga. Det har jag väldigt svårt att tro. Och det är alltså en underrättelse från dem där man får veta att de har tagit en av Rolex-klockorna. Då undrar vi vem vi tror på. Killen som påstår, som själv erkänner att han ljuger om allt av goda anledningar. Eller ett statligt eh, statligt myndighet, ett statligt organ. Liksom. Jag vet ju vart jag lägger mina pengar i alla fall. Och i min värld så har Krippa inte så mycket trovärdighet. Här skriver någon du har skulder på nästan 700 000 kronor. Och Krippas svar på det är haft i många år du. Precis som att det är liksom, ja men då är det okej, okay. då är det ju fine. Det gör väl inte saken bättre, det gör väl saken värre. Om man svarar såhär, fan du, du har 700 lax i skulder. Ja, fan du, de är helt nya det här ska jag göra med. Eller ja, de är flera år gamla. Jag har inte betalat, kommer inte betala och jag tänker inte betala. Hur är det att göra saken bättre? Att lägga en sån kommentar. Det kan jag inte riktigt förstå. Men någon annan kommenterar, Attans Crippa, nu är du på nyheterna igen. Och då svarar han så här. Fake news, jag såg det. De ljuger i artikeln med oredovisade inkomster för 1,8 miljoner. Det ska vara skulder. Klockan har jag på handleden så. Något stämmer inte här. Ja men det är lätt för dig att skriva att du har klockan på handleden för att även om Kronofogden har beslagtagit en så sätter du en annan Rolex på handleden kan du fortfarande skriva att klockan sitter på handleden. Eller hur? Hur, hur ska, ska han själv få ihop det förstår jag inte riktigt, men i alla fall. Han säger att det är fake news. Och då menar han alltså att Nyheter24 eh, gör en artikel där de ljuger om att Kronofogden har gått ut med att de har beslagtagit en av hans Rolex-klockor. Varför nu Nyheter24 eller Kronofogden skulle göra det? Då tror jag nog att det är killen som själv säger att han ljuger om precis allt och av goda anledningar. Då tror jag att det är han som ljuger. Ja, för att det luktar så i min värld i alla fall. Fake news, jag vet inte, alltså det är säkert många som har, jag vet inte om de här papperna är offentliga eller sådär, men det är de säkert för att vi kommer ju få reda på om det stämmer eller inte. Är det så som Krippa säger eller är det så som, som man tror? <hör> Här kommenterar någon så här, och vi ska avrunda den här videon med det han har sagt om mig, för att det är liksom huvudsyftet med den här videon. Jag vill bara ta mig igenom allt annat eh, som, som jag har här, först och främst. Och då läser vi så här. Dundervideo som alltid, men jag måste fråga. Hur en tös som är i samma ålder, har en tös som är i samma ålder som Chloe. Om hon får en klunk Coca-Cola blir hon så jävla toppad, hög på socker liksom. Har ni samma problem Krippa? Och då svarar Krippa, eh, tack! A alltså hörni, jag, jag måste bara, det här är hans riktiga svar. Det här är på riktigt nu. Det här är hans riktiga svar nu. Jag skojar inte ens. Tack! Chloe dricker bara zero, zero läsk. Hon dricker ingen läsk. Ja, ja! Chloe dricker, han menar zero less. Tack! Chloe dricker bara zero läsk, just förlåt, eftersom jag dricker det. Hoppas ni har det bra. Tack! Chloe dricker bara zero less. eftersom jag dricker det. Hoppas ni har det bra. Mina barn snusar bara Nox vit eftersom jag snusar det. Alltså, det är väl inte riktigt jämförbart kanske, men förstår ni så här... En tre eller en fyraåring ska väl inte dricka Coca-Cola och det har väl inte med sockret att göra, det har väl med koffeinet att göra. Eh, mina nu sitter jag inte och klappar mig själv på axeln, så jag ska ta ett exempel. Här. Mina barn, är, min dotter är tre och ett halvt, eh, min mellersta son eh, är eh, snart tio och min äldsta son fyller tolv här nu om bara några dagar. Ingen av dem får dricka Coca-Cola, men de får dricka annan läsk. Det har inte huvudsakligen med socker att göra, även om det inte är så jättebra, utan det har ju med koffeinet att göra. För att det är ju inte bra för ett barn med koffein, naturligtvis. Mina barn får inte eller dricker zero, oftast, för att jag är av den uppfattningen att det är bättre med liksom socker, en massa sötningsmedel och tillsatser och sådana grejer. Så här. Eh. Och det är ju för att det liksom sitter i ryggmärgen som vuxen att förstå att ett barn ska inte ha koffein. <laughs> ett barn ska väl inte ha socker egentligen men hur många procent av landets barn tror ni inte äter socker? Ja, och det är väl ingen ursäkt sådär, men måste man välja? Mm, här Ska vi ge ditt barn 250 mg socker eller 250 mg koffein? <laughs> Såhär, eh, Krippa har ju på riktigt laddat upp en video där är på fullaste allvar sitter och dricker Nocco. Nocco? Nocco, det är alltså, är det 280 mg koffein per burk? Eller 250 mg koffein per burk, något sånt där. Förstå vad det gör med ett eh, litet hjärta på 3-4 år som är långt ifrån att ha vuxit färdigt och så vidare och så vidare. Det här är saker som en vuxen liksom bör förstå instinktivt i ryggmärgen om man blir väckt klockan 03.30 på natten. Du, kofin din dotter. Ah, nej, nej. Tycker jag i alla fall. Och det är väl poängen som människan menar, antar jag, Kofinet. Men det besvarar ni inte ens, utan tack. Chloe dricker bara Zero läsk eftersom jag dricker det. Hoppas ni har det bra. Och här är en intressant kommentar som jag fastnar för också. Äntligen en okej video, utan skitsnack om andra, kommenterar någon. Och då svarar Kippa på det här viset. Det är de andra som gör sådana videos. Jag har större saker framför mig. Okej. Okay. Kip oss större saker framför sig, då undrar vi vad det är efter allt han har sagt och gjort och gett skenet av och vädrat på sociala medier. Har någon hört av sig till honom med ett fantastiskt erbjudande som kommer ta honom längre eller har han bara bränt alla broar han någonsin har haft och sitter i en jävla jobbig sit? Men Klippas säger att det är andra som gör sådana videos och så här är det nu. I den här videos är det ju inget drama eller skitsnack om mig eller om Anjo eller någon annan. Utan det får man i kommentarerna istället. Bara någonstans måste han få utlopp för det. Så är det. Kristoffer säger att han lägger locket på, nu ska jag inte snacka mer om dem. Sen sitter han, om inte i livestreams, så i kommentarsfältet. Han säger att det är locket på, och när han säger locket på, han tror på riktigt att det räcker med att sluta prata om dem i videos. Men det är inte locket på. Alltså locket på är ju total avhållsamhet från att tala om oss överhuvudtaget. Annars är det ju inte locket på. Annars ligger locket lite på lut så, här, så att det kan sippra igenom grejer i alla fall. Och då ligger det faktum locket inte på. För då läcker det ut grejer i alla fall, från andra håll. Som i till exempel kommentarsfältet. Alltså dude. det spelar ingen roll om skiten du kommer med är i en video eller i ett kommentarsfält. Det spelar ingen roll. Och nu ska vi avrunda med eh, det som är kvällens huvudnummer, huvudattraktion, eller vad vi ska säga. Och då är det så här. Klippa får en kommentar på sin video som lyder så här. Den har ingenting med mig att göra. Alls. Den har ingenting med mig att göra överhuvudtaget. Människan som skriver den här kommentaren har inte ens mig som fragment i sin tanke under tiden personen skriver kommentaren. Som lyder. Är inte dottern för gammal för att använda napp? Hon borde väl vara 3-4 år? Då kommenterar någon enda tryggheten hon har och Krippa svarar så här. Du ser upp till Rasks. Hans barn kommer vara mobbade för alltid. Inga livserfarenheter, misär och katastrof. Vilka förebilder. Och det kommer mera. Jag ska bara belysa och besvara detta först. Så är det ju då. För det första är ju inte det här locket på. Utan det här är att blanda in mina barn också, där de inte hör hemma. Någon pratar om klippas barn, du, Kristoffer, är det verkligen bra att hon har napp? Titta inte på min dotter, titta på Rasks barn och hans misär istället. Var kom jag in här? Men i alla fall, då är det så här. Rasks barn kommer vara mobbade för alltid. Då är det nu så att ingen av mina söner är mobbade. De alla har vänner, varje dag får vi ta in kompisar och säga, ja men nu kanske ni får det där och se si och så so, och så vidare och så vidare. Um, min son tränar boxning och, och självförsvar och så vidare uh, och är väldigt, väldigt duktig på det. Uh, och nu är det inte så här att jag säger att det är ingen som, men så här är det. Uh, att när han började med det så fick han en helt annan självkänsla, ett helt annat självförtroende och en helt annan respekt för sig själv. Men framförallt för sina vänner och så vidare också. Han har aldrig varit mobbad, han har alltid haft mycket vänner. Men skulle han bli mobbad nu så tror jag att han skulle stå på sig rätt så duktigt. Ja, och det gäller båda mina söner, min yngsta har också intresserat sig för det här ganska nyligen och fått. Ja, det, det händer någonting när, när, när kids börjar med boxning, har jag märkt. Man, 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 de får ett annat självförtroende, eh, de får en annan självkänsla och en mycket bättre självbild. Eh, och det är väldigt bra träning, det är mycket disciplin, det är mycket liksom kamratskap, man får, får lära sig rätt från fel vart man får använda det inte och inte. Um, så att han har en väldigt självrespekt och skulle nog aldrig heller låta sig behandlas på det sättet. Um, och vad, vad kommer vi till mer? Inga livserfarenheter. <kör> mina barn har väldigt mycket livserfarenheter och mina barn är väldigt bildade och har väldigt bra koll på saker och ting. De är väldigt duktiga på att uttrycka sig känslomässigt och tala om eh, hur de mår Uh, och de är väldigt duktiga på att verbalt sätta liksom, ord på sina känslor. Uh, och det är någonting som jag har liksom försökt att lära dem sedan barnsben. För att för mig är det viktigt att de kan tala korrekt här hemma, det är inget bra, det är inget si och det är inget sånt här, det kan slippa ut ett bra ibland. Behöver jag bara titta på dem? Pratar vi så här hemma? Nej, förlåt. <laughs> uh, för det är viktigt för mig att de talar tydligt, korrekt, att de kan språket och sådär. Uh, och det känns som att det är sådana saker som, en liksom, som man bör, man skickar ut sina barn i livet, man liksom, man stärker dem, man lär dem och så vidare. Det enda jag ser Krippa göra det är att bjuda dem på resor och köpa lite nya kläder. Men vad lär du din dotter om livet och så vidare och värderingar och så? <kör> För att din dotter ser dig prata och skrika om andra framför henne och hur allting bara handlar om kläder och pengar och sådär. Eh, tyvärr så är det nog så att jag tror att det är lite tvärtom, jag tror mina barn kommer skickas ut i livet väldigt bra munderade inför livet och alla utmaningar som livet kommer bjuda dem på. De har väldigt stor förståelse för hur världen fungerar, varför. De vet att världen är inte bara unicorns and ice cream utan alla människor har inte ens bästa. Um, Um, i sitt intresse utan kanske har onda intentioner och avsikter och vill en illa och så här. Så att, lita inte på folk för mig. Alltså, alltså jag vill verkligen, mina barn ska veta vad livet innebär när jag skickar ut dem i det. Um, sen tidig ålder har de känt till deras farfar, varför vi inte har kontakt med honom och så, så att de vet väldigt mycket om saker och ting och har sen tidig ålder haft ganska bra koll på saker och ting som de flesta inte kanske får ett grepp om först man blir betydligt äldre. Um, och det är ett litet försprång ser jag det som för att det är erfarenheter som de har redan nu uh, i den här åldern som de flesta av deras kompisar inte ens vet vad det är och så vidare. Um, så att de är väldigt, väldigt, jag är stolt över mina barn uh, och jag är helt övertygad om att det kommer gå väldigt, väldigt bra för dem ute i livet. Uh, och jag är glad för att jag inte lär mina barn att det som spelar roll det är resor och pengar och vi är bättre än andra för att vi har råd att göra det här. Tvärtom så lär jag mina barn att vi är inte bättre än andra oavsett hur mycket eller hur lite pengar vi har för att det är inte sånt som spelar roll i den här världen. Det är fint att pengar kan underlätta och det skadar inte att ha. Men det är inte vad som är viktigt i slutet av dagen. För att när du ligger på din dödsbädd på sjukhuset så är det inte av vikt hur många Rolls-Royce som står ute på parkeringen och hur många Rolex du har ända upp till armbågarna. Utan det som spelar roll då är vilka rumpor som fyller stolarna i rummet. Och är man en person som Crippa så kommer det nog inte vara så många rumpor i de där stolarna i rummet i slutet av dagen. Tvärtom, han kan ju lägga pengar och Rolex i de stolarna. Men vem ska han prata med och vem ska hålla hans hand och trösta honom? Är ni med? Förstår ni? Det du tar med dig när du lämnar jordelivet är inte pengar och bilar och klockor. Utan det du har lämnat kvar här det är känslomässiga intryck och vad du har betytt för personerna som har funnits runt dig i ditt liv under tiden som du var här. Men det är ju saker som man för sitt liv bara inte kan få ett grepp om, utan det är ju resor. Misär och katastrof. Alltså, ska jag vara helt ärlig, och inte för att skicka tillbaka det, men misär och katastrof, alltså jag tycker att mina barn har bra koll på livet, vad det innebär och så vidare. Uh, och en lugn och trygg, harmonisk tillvaro. vad Jag skulle vilja kalla misär och katastrof det är att, vara, att rotlöst fara jorden runt, ett nytt polområde den här månaden, nästa månad, ett nytt polområde med turkostvatten vatten. Man får inte se, visar den världen? Nej, du visar ett polområde i Turkiet, ett polområde i, uh, i ett annat land. Ja, och sen kanske ett shoppingdistrikt också. Lämnar du polområdet och shoppingdistrikten? Nej. Du är turisternas turist. Du får inte uppleva länderna du kommer till. Du har inte upplevt mer än mig, för fan. Tvärtom. Du går bara runt, runt, runt. Alltså mitt liv är känslomässigt berikat, tycker jag. Och jag upplever att du är rastlös och hittar inte någonting och det är därför du bara Så att jag skulle vilja påstå att misären och katastrofen står du för ganska bra. Jag behöver ingenting för att må bra och vara trygg och harmonisk tillsammans med mig och min familj. Jag behöver ingenting annat än dem. Hur skulle Krippa må om han inte behövde någonting? Är ni med? Utan det viktigaste det är pengar och klockor och fasaden och allt sånt där. Det är ju verkligen det. Så är det ju. Jag skulle vilja faktiskt kalla det för misär och katastrof att fara jorden runt konstant rotlös, inte ha liksom en fast punkt och trygghet, eh, vänner och ett vardagsliv, alltså skolan har börjat, sommarlovet är slut, Barnet är tillbaka i skola och, och på dagis och så vidare. Eh, men inte Chloe, hon är i Dubai i 40 graders värme vid ett nytt poolområde. Förstår ni? Det skulle jag vilja kalla misär och katastrof. Att må bra, ha fasta rutiner, eh, där man vet vad man kan förvänta sig av sitt liv eh, och därför känner sig lugn och trygg. kan jag inte kalla för misär och katastrof, utan det skulle jag vilja kalla faktiskt att rotlöst, rent hysteriskt faktiskt fara jorden runt varv efter varv efter varv. Och aldrig hitta harmoni, aldrig liksom hitta, aldrig vara till freds överhuvudtaget. Utan han letar ju ständigt efter något och det måste ständigt hända någonting. Det skulle jag vilja kalla för misär och katastrof. För att tack vare att du känner så försätter det dig på jävla tråkiga platser i ditt liv. Och nu då, sista intressanta kommentaren. Från Anna Lindström. Tänker inte dessa människor att det är intensivt för vuxna att fara och flänga och inte landa och leva i lugnet i hemmet? För ett barn är det så mycket mer. Barn behöver inte ha kul och rida kamel. Hon kommer växa upp och ha en djup rotlöshet inom sig. Läs på vad det egentligen gör med ett barn, denna rotlöshet. Hade den kommentaren på något sätt med familjen Rask att göra? På något sätt överhuvudtaget undrar jag. Benämns jag eller någon i min familj i den kommentaren? Nej. Krippa svarar på den kommentaren. Du borde verkligen sluta kolla på misär, familjen Rask. Han menar väl misärfamiljen. det ska vara... Han särskriver mycket Krippa så att jag har svårt att läsa mycket, men... Du borde verkligen sluta kolla på misärfamiljen Rask. För det är verkligen ingenting som ska normaliseras i en familj. Usch, tvi, fy fan. Då undrar jag vad det inte är som ska normaliseras i en familj? Rutiner, lugn och ro, kärlek till varandra. Eller vad är det som inte ska normaliseras? Besvarade han hennes fråga? Eller fokusförflyttade han återigen till mig? Är det, är det det här han menar med locket på? För den här kommentaren skrev han igår. Och kommentaren om att du ser upp till Rask, hans barn kommer att vara mobbade för alltid, inga livserfarenheter, misär och katastrof, vilka förebilder. Den skrev han idag. För några timmar sen. Och sen skriver han att det är andra som gör sådana videos, jag har större saker framför mig. Han har verkligen större saker framför sig, men inte i den bemärkelsen han tror. Utan jag tror att vi alla är ganska så väl införstådda med vad, vad det är som han har framför sig. Men på en kommentar där någon uttrycker oro för hans rotlösa resande med dottern i, till evigheternas evighet så svarar han att, att den personen borde sluta kolla på min familj. Fick personen svar på sin fråga. Den här människan kanske inte ens tittar på mina videos. Så här, titta på Rask, så här, hur besvarar det här min fråga? Kippa besvarar sällan någonting. Han besvarar det här med, ja, hon dricker bara zero för det vad jag dricker, den kunde han besvara, den svarar han på. Och när han inte kan svara då flyttar han till mig och min familj istället. Och hänvisar till oss. Crippa. Du kan inte blind utan självinsikt och verklighetsförankring sitta och fara jorden runt i ren katastrof och sen sitta och kalla en familj som är i hemmets trygga, lugna vrå för misär. Liksom. Det håller inte. Det går inte. Mina pengar jag tjänar beskattas och de redovisas. Jag finns här hemma jämt för mina barn, tillgänglig, emotionellt, fysiskt, på alla sätt. Jag är här jämt. Så vad är det du vill mena? På vilket sätt så är det, är det, det jag gör hemskare? Jag är här på en fast trygg plats, du reser rotlöst jorden runt och får inte frid någonstans. Jag beskattar och redovisar mina inkomster. Du gör inte det. Men, men folk ska titta på mig istället och den här misären och så vidare och så vidare och så vidare. Det är kul. Men! Inget som ska normaliseras i en familj. Usch! Tvi! Fy fan! Skriver Crippa. På riktigt. En annan person svarar på Crippa då och skriver så här, Misär! Ordet som kommer ur en personlig konkursperson. Tänk innan du kvackar. Ja, alltså. Jag skulle vilja kalla hans liv misär. Att ge sken av att vara framgångsrik och med sin dotter fara jorden runt medan hemma i Sverige samtidigt så utmäter Kronofogden dotterns kläder. Tar hans Rolexklockor som han flexar med. Du är så mycket bättre än alla andra. Alltså alla andra riskerar inte att ta sig ifrån sina barn och sitta i fängelse för ekonomisk brottslighet. Utan folk liksom lever sina liv, gör rätt för sig och ser dig sitta och förhärliga dig själv och höja dig en andra fast du på alla sätt är värre än alla. Det är helt otroligt. Och sen så kan han inte för sitt liv förstå all kritik han möts av. Så, var är vi nu då? Personligen så tycker jag att det är ganska safe to say att det är uppenbart var allting är på väg någonstans. Uh, och personligen så tycker jag också att det är uppenbart att Krippa vet det själv men blundar och sparkar bakut och slår vilt ifrån sig bara. Uh, men så här är det här ju att ju, ju mer Krippa förnekar och ju mer Krippa ljuger för att Krippas egna ord är att de har utrett mig, de har granskat mig och jag gör inga fel. Sen kommer en artikel där man läser att han har 1,8 miljoner kronor liksom som han har tagit in utan att, och, och, och sen utöver det skulder och så vidare och så vidare. Och att de beslagtar klockor och så där. Det är klart han sitter och säger att det är fake news och att han sitter och tittar på sin Rolex nu. Kan han inte ladda upp en bild på dem alla då tillsammans? Med liksom äkthetscertifikat och visa. För att... Skulle Kippa bli av med en Rolex så vet vi alla vad han skulle göra. Han skulle köpa en exakt likadan fake direkt. för att förstå vilket slag mot hans offentliga fasad det skulle vara. Så att han ska, ja oh, titta jag har alla klockor här. Men vad är alternativet du lämnar då? Att Kronofogden ljuger? Varf, varför skulle Kronofogden göra det för? Så att jag tycker att det är uppenbart vad som håller på att hända och vart allting är på väg men det som Krippa inte verkar förstå är att när dagen väl kommer, om vi alla vet vilken dag jag pratar om, så är det ju så att fallet och slaget kommer bli så jävla mycket hårdare. För att Krippa har suttit och sagt att han ju inga fel, ingenting kommer hända och sen kommer det där slaget. Vad fan kommer alla säga då? Jämfört med om man inte hade sagt någonting och inte gapat så jävla högt. Förstå, alltså. Det är ju hans egen spik i sin egen kista. Han har ju fått det här så jävla laddat och pratat så mycket om allt det här. Så att när det väl kommer, så kommer ju folk gapa sig hesa om allt det här. Krippa sa att han inte gjorde något fel, Krippa sa att han var granskad och allt det här och allt det här och allt det här. Och sen får man ju veta allting. Så att fallet och slaget kommer ju bli så jävla hårt. Och så otroligt enormt hårt. Mycket hårdare än vad det hade varit om han bara hade varit tyst istället. Men hörni, vad, vad tycker ni? Det här är min analys av det och det här är vad jag kan tycka mig se. Men sen också så tycker jag inte att det är locket på och sen, ja men det är andra som gör, det är och större grejer så sitter man ändå i kommentarsfältet. Alltså, för mig spelar det ingen roll var han snackar skit om min familj. Utan för mig spelar det roll att han gör det. Du kan lägga locket på om du vill och tro att jag ska, alltså grejen är sluta skriva om min familj, sluta prata om min familj, min fru, mina barn, vår ekonomi och låta oss vara. Hörni, det var allt för idag. Det här ska bli väldigt intressant att följa upp nu för uppenbarligen så börjar det ju hända saker och det börjar dra ihop sig. Vi får väl se nu vad som händer när Kripa kommer hem från Dubai. Det var allt för idag hörni. Glöm inte Theréses nya video. Ta hand om varandra och ha det bäst.